Ni har ju varit en hel del spelare här under lägret. Har det känts att det är en konkurrenssituation att en del ändå ska bort till Västerås här om en månad? Lite både och tycker jag. Det märks ju såklart när vi ska träna och sådär att man får rulla på fler spelare. Men annars socialt är det ju bara roligt med fler, men absolut när det är träning. Vad har varit höjdpunkten här i Falun? Det måste jag säga var dansuppvisningen i lördags. Det var roligt, det var lite extra. Vad hände då? Berätta. Nej, men vi var indelade i grupper och så hade varje grupp fått ett eget tema. Där vi har haft en danslärare som har lärt oss lite steg och sådär. Sen var det uppvisning. Och vad var du i för grupp? Jag var i streetdance-gruppen. Kan du visa några moves här nu? Nej, det var i lördags. Men vad är viktigt när man kör street? Och se cool ut tydligen. Och gunga lite. Var viktigt. Och kan man ha med sig det på innebandyplan någonting just med de här dansstegen? Inte just gungandet kanske, men att ha kul kan man nog ta med sig. Vem imponerar mest annars under dansen? Jag tyckte att Matilda By var grym. Hon, jag tror hon är dansare egentligen faktiskt. Var hon också street? Nej, hon var latino. Och vad var det som var bra med hennes moves? Nej, man såg att hon hade rytmen i sig. Hon var bra. Okej, om du summerar här i Falun, hur har det varit? Superbra, det har ju varit jättebra förhållanden. Alltså, vi har ju gått hit och tränat och sen bott i de här stugorna och lagat mat tillsammans. Så syftet har nog uppnåtts. Vad har du lagat för mat då? Jag var kanske lite hjälpredig. Jag diskade en gång, jag lagade inte så mycket. Är det kanske lite stjärnstatus här med under poängliga massa gånger? Kan man sitta och ligga på soffan? Men diska är väl inte jättekul, så då fick jag göra det. Okej. Okay. Men annars när ni är iväg så bor ni på hotell. Så här. Hur har du bott i stuga? Det har varit bra. Alltså, det är inte så jättestor skillnad ändå. Man bor ju fyra stycken ihop liksom. Och, ja, det är inte så stor skillnad tycker jag.